Oh my god! Finna! Nej! Hårhudsbärran! Nej! Tänden! Jag har torrläppar! Näsan min! Nej! Oj! Herregud med hår! Nej, jag ser ut som... Ser ut som... Kött vet inte snön jag ut, för en gångs skull. Fy för det här snön. Nej, nej, fy Skåne. Det här är inte någonting för mig. Inte någonting. Alltså pappa lagt in 40 år på Steam. Nu kan jag nog börja köpa CSGO skin. Ja. Men herre gästernes, pappa lagt in 40 euro åt mig. Nu ska de få med Inga-Lina och handel kläder till H&M. Så ska jag få ett kod. Oj, jag måste nog ringa till Inga-Lina nu. Flash B, come on. Go away guys, no, go away, come on. Plant the bomb, come on, what are you waiting for? Plant the bomb. Thank you for game guys, nice game guys, thank you. Oh my god, bara två veckor kvar och fick jag prova så här som hej någonting, jag måste få tid här, jag måste läsa. Två veckor måste jag läsa nu, så annars får jag får inte förlora till att jag fick 9 minus i det förra provet, så jag gick så dåligt, nej, alltså jag måste läsa nu, jag har bara två veckor på mig. Alltså nu har jag fått prov, jag har finska prov, jag har engelska prov, jag har hissa för, jag har samhällsprov. Alltså jag har datting, alltså jag är så stressig, jag vill bara sjunga ner i jul, jag orkar inte med datting mer. Och alltså jag är så taggad, Letters to Juliet, alltså det är som bästa romantiska dramafilm ever. Alltså ja, vad jag är taggad, yes. Jag skulle få, det var ju inte menat att jag skulle dö ner dig. Nu vet jag vilken film jag ska kolla. James Bond, nyast film. Nej, James, jag är ute där. Jag kommer skjuta. James, onda. Nej. Hoppet ner. Nej, James! James, nej, dö. James, nej.